Hej och välkomna till Sveriges bästa kaninkanal. Här kommer ni få se och massvis med kaninklipp. Alla möjliga sorters kaninklipp. Så här. Kan vi inte ta en titt och kolla hur det har blivit hittills? Vi ska få se. Nu kommer, det får ni se nu. Som någon vill ha godis. Då tar vi ut den här. Då. Bra. Den förra gillar hon inte. Den här gillar hon. Bubi gillar hon inte. Men hon inte är så här. Så jag lägger dem i en bak. Kanske kan ni något smaka dem. Jag stänger av klippet. Så jag bara liksom. Men alltså nu. Så jag hoppas att ni kommer gilla det. Så därför får vi ses. Vi ses i nästa video. Hej då!